kände du ändå så att djävulen kommer komma och begära att man kommer tillbaka nu? Ja, eller det är väl såhär... Han är producent. Det här är Kristoffer. Det känns som säkert att inte som den bedriften av din sändare är iväg. Vissa av er kanske undrar, hur ser ett radioproduktionsbolag ut? Nu håller de på att sända radio där, så jag kan inte prata för högt. Här sitter säkert några och de sitter och brainstormar hela tiden. Hittar på roliga idéer. Kanske någon rolig idé om den här grisen. Alltså de är helt grej kontorsmaterial. Han får inte filma för mycket väggar och sånt där. Det kan vara idéer som kan vara värda miljarder. Här till exempel, det här är ett whiteboard. Whiteboarden får jag inte filma tyvärr. Jag vet inte vad det kan vara, men jag kan ju se här. Det ser jävligt bra ut. Det ser jävligt bra ut. Det ser nyskapande ut. Här har vi liksom en karta. Här har en karta. Kolla. Här har Marcus Berggrens almanacka hänger här. Va? Hur mäktigt är inte det här? Här är en... Ja, det är Nons. Det är ju Brandelius har de på väggen. Parkinson-killen, han som gjorde en film, du vet, om klocka. Som är ställd efter New York. Muminmuggar. Mm. Kolla här då. Här är en burk. En pepparkaksburk. Ska vi se vad är den? Nej. Sjukt. Pepparkakor i den. Året runt. Gillar de musik? Ja. Jimi Hendrixon. Där i kylskåpet. Där de som sänder barnradion. Det är liksom ett cryogenic lab. Man fryser ner dem. Och låter dem vara där inne. Sen tiden man uppnår barnradio för att de ska hålla sig fräscha och bra. Sen när Sean Banan kommer så finns det den här liksom. Och sätta på honom. Han vägrar sända men han får. Här inne är någon studio också. Jag vet inte vad de gör där inne. Men säkert något helt jävla galet. Har de en trappa? Ja, det kan ni ge fan på. En spiraltrappa. Och det är en massa sådana prylar. Man ska inte bilda på dem för mycket. De är jättefarliga. Det är liksom. Det är det som sänder ut hela radion. Med Kristoffer, Hanna och dagens gäst. Henrik Nyblom. Nu är det färdiginspelat. Sådär, då är radion färdiginspelad. Då ska vi se vad jag ska göra nu. Kan det vara så att jag kanske stöter på någon gammal polare som sitter där på en parkbänk eller något sånt? Det vet man ju aldrig. Här i närheten kan det... Nej! Sitter Petter med... Adrian. Är det din son? Nej, jag vet inte vem det är. Så där kan det... Hallå Adrian! Woho! 90-tals actionfilm du tycker om? Commando, men den kanske är 80-tal. Ja, det kan nog vara 80-tal med Arnold Schwarzenegger. Någon annan? Die Hard, men jag tror den också är 80-tal. Men säg Die Hard 3, för att vara på den säkra sidan. Är det den med Samuel L. Jackson? Det är det. När han går runt med den skylten. Exakt. Och då är ju storyn att när de spelade in så hade han inte den skylten på sig, va? Kan det vara så? Ja, så är det något annat. En story om den filmen är att det inte var en Die Hard-film från början. Utan det var bara en vanlig snutfilm. Och sen bara... Nej, vi behöver en ny Die Hard. Vi skriver in John McClane i den här filmen. Åh, jävlar! Jag tror det. Jag kan också titta på. Spelar den onda? Är det Snape? Nej... Snape är första. Snape är första och sen är det karaktärens bror. Just det. Hans Grubers bror, Simon Gruber. Kolla här, här tror han att det är ett gym. För att folk blir sura, men det skiter vi i. Vad är det här för leksak? Gymmar du? Ska du bli stor och stark? Petter är ju PT för barn. Ja, ge mig 10 till. Sen går vi härifrån. Jag kör ju mest på Östermalm. Det är de som vill ha sina barn i form. Penny Schulman. Du vet, hon hade lite feta lår. Vilka mer barnkändisar har vi? Parneviks barnbarn då. De är ju knappt 3. Det är väl där det börjar då? Ja, man måste börja tidigt så att de ska få in det liksom. Ta i! Kom med, men ta i lite då. Så här gör man. Så är det. Så. Ja, glid på mage då. Och kör. Lite snabbare kan du va? Vad tränar just det här glidet? Det är magmusklerna. Okay. Alltså det är inte så mycket träning som att det bara skrapar bort. Hej då Petter. Hej då. Nu klipper du bort allt det jag sa om Soran Aron då. Ja, det kommer jag göra. Speciellt det när jag säger att han... Är studion en sväng? Håller på och försöker räkna ut vad den här masken gör. Varför har jag en sån här mask? Jo, det är nämligen så att jag är med i sån Eyes Wide Shut-gäng som vi glider ner till lite då och då. Håller på
i någon rikstuga. Håller jag på att pilla med lite grejer i smyg också som inte ni vet om nämligen. Jag kan inte ge ut hela själen hela tiden. Men nu ska... Du, akta, vi har jävligt mycket dyr utrustning här. Vad heter det här bandet då? Lento Scarlet. Lento Scarlet. Scarlets. Scarlets. Följ dem på sociala medier, de har skaffat massa sådana sociala medier-grejer. Scarlets, jaha, ni ska filma där. Okej, förlåt att jag förstör. Hej då, kör hårt. Hörru, har du så fint ute på vägarna? Tack så jättemycket. Det är så det jag säger när kameran är på, annars så jävlar du vet. Och sedan bara säger, det är jävla nazist. Man röstar på NMR 8 gånger rad och så blir man kallad för nazist. Fy fan, det är så jävla typiskt. Okej, hej då. Händer något mer eller? Är det här allt? Är det här slutet på dagens avsnitt? Trodde att vi skulle få ut lite mer. Nej, tyvärr. Det kommer inte något mer. Bajungi. I do, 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 I do,